Oh my god. Jag drar ju fan åt fel håll. Vilken bra start vi fick då. Kan man flytta så här. Oj, oj, oj. Det är typ molnigt fast ännu inte molnigt. Det är någon dimma över himlen. Kan ni se? Oj, nu går jag rakt in i elementet här. Alltså, jag tycker väl, alltså det finaste med den här utsikten här är väl liksom att man kan se bron där borta och att det står Eriksberg där. Det, alltså den byggnaden eller den kranen eller vad det håller säkert något speciellt namn, jag vet inte. Och bron har också ett speciellt namn, men jag kommer inte ihåg vad den bron heter. Ja, alltså jag tycker inte utsikten är liksom fin, fin så. I fel med liksom på andra hotellet så var det liksom lite vatten och båtar. Jag tyckte det var lite mer inspirerande och sådär. Här är det ju mycket så här lägenheter och så. Och där borta ser det jävligt rötigt ut alltså. Det är det jag känner typ när jag åker med bussen. Så typ känns det som att man åker in i värsta byggområdet. Alltså när jag åker med bussen till Coop. Så känns det hela lite mindre inspirerande helt enkelt. Men vad som är fint, alltså det här är ju fint på ett annat sätt, den här utsikten tycker jag. Det är för att det är så, alltså det känns som att det är väldigt fräscha lägenheter här. Där känns det som ett område jag hade kunnat tänka mig att bo i. Liksom hur mysigt ser det inte ut att bo där nere. Jag älskar att på gräsmattan och att de har liksom en vattenfontän där. Eller så, alltså, jag vet inte vad man ska kalla det där. En liten avlång pool typ. Jag tycker det är konstigt som sagt att ingen hänger där. Men de kanske är så bortskämda och vana vid detta. Jag har inte sett några barn leka här. Jag tippar på att det är ganska dyrt att bo i de här lägenheterna. Am I right? Faktiskt. Jag har sett folk leka med sin hund bara här liksom vid kanten av gräsmattan lite grann. Jag har inte sett någon annan action. By the way, alltså grannens stol där. Jag älskar att jag kallar mina hotellgranna grannar. Fortfarande ute på balkongen. Men jag lovar det, alltså jag, i och för sig jag filmar eller då? Jag vet inte. Jag verkligen fann att det inte var en stol där när jag checkade in. Jag ska dra för så att det vita är för det. Jag måste ju gå ut och ta en bild där sen känner jag. Kanske inte tar den nu när det är liksom helt morgon. Morgon. Ljus ute. I don't know, okej. Okay. Jag får ta någon bild. Jag tog en bild. Eller jag, oj, nu trillade min handduk av här. Jag tog en bild med min, oj, skräp överallt. Med min mobil igår kväll. Som jag tänker jag ska lägga upp på Instagram imorgon, eller idag hade jag nästan kunnat göra det. Fast jag la upp en bild på Instagram igår där jag uppdaterade om att jag har 7000 prenumeranter på YouTube. Men det spelar väl ingen roll om jag lägger upp en bild idag också. Jag kan lägga upp 10 bilder på en om jag känner för det. Ja, god morgon och här är jag, Emma, igen. Välkommen till en ny vlogg. Det är den 9 augusti idag och det är en söndag och klockan är, vad är klockan? Jag vet inte vad klockan är. 6:56 är klockan. Jag vaknade för typ 45 minuter sedan. Jag tror jag vaknade typ 6:15. Så vad har hänt sedan igår? Jag avslutade vloggen där typ vid 8:30 va? Och efter det satt jag och klippte mer. Nej, det gjorde jag inte. Jag laddade över, alltså rensade minneskortet och förde över allting datan. Och sedan, jag tog ju en del bilder igår till OnlyFans. Så jag satt och kollade igenom dem då. Alltså det är inte så ofta jag tar bilder på mig själv. Så, alltså jag tar ju liksom lite selfies med min mobil och så. Men jag tycker inte det är samma sak. Det liksom ger en annan styrka i att ta en bild med, alltså kameran helt enkelt. Jag behöver väl inte sitta som handduk, jag ska ännu inte filma så långt ner. Jag sov naken då så jag bara dragit på en handduk nu. I och för sig tänk folk där ute se mig sitta här naken. Alltså jag kan ju se in lite grann i deras lägenheter. Typ det är en lägenhet där
där jag liksom kan se in. Och så ser jag liksom att det är ett fönster på andra sidan av rummet och att det är lite växter. Så skulle någon ställt sig där och haft sex, så hade jag ju typ sett det. Skitsamma. Varför är bara jag i de tankarna hela tiden? Det är så tråkigt. I'm sorry. Nej, men jag satt nog alltså en 20 minuter med de bilderna. Alltså kollade på de bilderna om och om igen. Nästan så att jag funderade på, ska jag lägga in en av de bilderna som profilbild? Men jag hade på mig liksom två tofsar. Alltså försökte se liksom lite, I don't know, tjej ut med min sommarklänning. Jag vet inte. Satte bara upp håret i två tofsar. Det såg ni ju i slutet av vloggen också. Jag vet inte, okej. Okay. Jag kände bara, nej fan, kanske jag inte ska lägga upp den här på Facebook. Okej, okay. Jag kanske ser lite för barnslig ut, okej. Okay. Och samtidigt när jag kollar igenom bilden så känner jag att jag är två tofsar. Jag kanske ser lite för gammal ut för att ha det egentligen. Speciellt liksom, alltså jag har så jävla tunt hår också. Såg väl inte jättesexigt ut. Men jag bestämde mig i alla fall för att byta profilbild på OnlyFans och omslagsbild på OnlyFans. Och sedan idag så ska jag ju ladda upp mukbangen. Jag är ju inte klippt klart därför jag klippte ju ingenting igår som sagt var. Idag så tänker jag att jag ska lägga upp mukbangen och jag filmade igår och då får liksom temat på OnlyFans idag bli att jag lägger upp de bilderna jag tog igår då. Jag vet inte om jag kommer lägga upp alla, för jag tog, alltså jag tycker typ i princip alla bilder blev bra. Jag är förvånad. Och jag menar, jag hade smink på mig som jag sminkade mig. När sminkade jag mig med det sminket typ 7-8 igår på morgonen. Och jag tog de bilderna vid 8 på kvällen eller någonting. Alltså, I mean, jag tyckte inte man kunde se kameran. Jag har inte redigerat bilderna eller någonting. Jag tycker inte man kan se kameran att mitt smink ser extremt jävla fett och geggigt ut, typ. Jag är jättenöjd med de bilderna. Jag tycker jag hade inte dubbelhaka eller kalkonhaka. Jag är jättenöjd med de bilderna, okej. Okay. Kanske jag lägger upp någon av de bilderna på Instagram någon gång. Jag menar, alla av de bilderna försöker jag inte liksom posa extra sexigt på. Utan att jag bara posar lite grann så här och kollar in i kameran. Nej, men som sagt, vi orkade inte ligga och klippa igår. Jag vet inte, jag kände bara att vi 9:30, 9:15 så kände jag bara, nej Emma, du måste faktiskt inte sitta och klippa nu. Varför inte försöka lägga det nu istället? Mitt mål har ju ändå varit varje dag att jag ska lägga mig 9:00, men det har inte blivit så en enda dag den här veckan, tror jag inte. Och så bara igår när jag verkligen kände det där 9:00, bara, fan, alltså Emma, nu kan du gå och lägga det, för det är ingenting som akut som behöver komma upp idag. Men så var jag ändå uppe en halvtimme extra drygt och satt med bilderna och kände bara, och typ grubblade över, ska jag sätta mig och klippa nu eller ska jag faktiskt gå och lägga mig? 9:00. Men jag bestämde mig till slut för att gå och lägga mig. Men jag låg med mobilen kanske en halvtimme också. Ungefär. Jag tippar på att jag kanske somnar vid 10:20, 10:30. Så att lite senare än vad jag hade hoppats på. Och som sagt var jag vaknade upp 6:15. Så att jag har fått ganska så lagom med sömn ändå. Jag har ju fått nästan, vad blir det? Blir det 8 timmar nästan? 7. Mellan 7 och 8 timmar sömn. Alltså det är ändå okej. Okay. Får jag 7 timmar eller mer så är jag nöjd alltså. Och jag är nöjd om jag får 6 timmar. Men får jag under 6 timmar alltså, då är det inte så jävla roligt. Alltså då känner jag mig besviken på mig själv. Och jag drömde också. Jag vaknade upp av att jag drömde. Och det är som sagt var säkert för att jag har käkat lite onyttigt. Och vad var det onödigt? Ja just, jag käkade ostbågar igår och Nutella. De Nutella grejerna jag åt faktiskt efter att jag käkade maten och donuten, så jag åt vid mukbangen under kvällen, så tror jag att jag åt typ 3 stycken sådana choklad Nutella grejer. Så jag tror jag har 2 stycken kvar. Men alltså, jag ska ju checka ut igen om 4 timmar. Det känns himla lite, för att nu ska jag gå in i duschen och duscha och sminka mig och blåsa håret. Jag menar, det kommer nog ta alltså en timme max, tror jag. En timme, då är klockan 8.
Och sen så ska jag filma halen och sen spela in en extra video till det. Mellan halen och extra videon, alltså extra video till OnlyFans, så är det mycket möjligt att jag kanske slänger i mig en halv protein bara någonting, för att jag känner mig ganska hungrig redan nu. Så vi säger att jag är klar med halen och allting 9:00. Då är det 2 timmar kvar tills jag ska checka ut. Alltså det är möjligt att jag hinner klippa ihop en video. Jo, det kommer jag hinna göra alltså under den timmen. Nej, jag vet inte. Alltså det lutar faktiskt ganska mycket nu åt att jag kommer nog ta och, efter jag har filmat allting, så kommer jag nog faktiskt ta och börja göra i ordning här inne och checka ut. Alltså, jag tror inte det är någon mening med att jag sitter, ligger en extra timme och sitter och klipper lite. Jag tror inte ens de kommer hinna att liksom process, och jag behöver internet för att min video ska liksom vara klar och alltså spara sig på datan. För jag använder ett program på datan som man måste ha internet till. Eller alltså jag måste typ vara inloggad på det programmet. Så då blir det dumt om jag hinner klippa klart en video och så har jag inget internet. Eller alltså så måste jag checka ut medan den fortfarande håller på att spara sig. Det blir konstigt, tror jag. Då kan det hända att den kraschar. Eller alltså videon som jag sparar typ kraschar, eller vad man ska säga. Skulle kunna klippa en video och sen checka ut. Ah, skitsamma. Jag har varit i det här hotellrummet tillräckligt länge nu. Vad fan spelar det? I förhållande med att checka ut en timme eller två tidigare. Många som stannar på det här hotellet, så jag tippar på att det är många som väljer att checka ut i sista sekunden. Jag menar, det är söndag också. Jag tror inte många väljer att checka frulle precis tidigt på morgonen och sen checka ut. Det är nog många som går och käkar vid 9-tiden. Och så checkar de ut där vid 11 då. Nej, men det är alla dags för mig att dra upp nu då. Så ska jag dricka lite vatten. Hur är mitt intima problem, by the way? Det intima problemet är kvar. Det känns faktiskt lite irriterat. Alltså där nere nu. Men svullnaden har gått ner lite grann. Men det är fortfarande alltså bull och bull. Alltså den är ju inte lika stor som den var igår. Och den är inte, alltså igår var den ju inte heller lika stor som den var när jag hade bullen innan. Jag tog antibiotikan. Men ja, alltså man kan säga mer att det är som en liten finne där nere nu. Men jag skulle ändå vilja kalla det böld för det. Jag tror ändå inte det är en vanlig finne som kommer försvinna, okej? Men nu under veckan när jag kommer hem så ska jag ta hand om området där nere bättre, okej? Det var en tjej på min Instagram. Sanna. Om du kollar på detta. Hon tipsade mig om att jag skulle köpa något sådär kolidat silver. Jag kommer inte ihåg vad det hette. Okej, jag köpte det hon sa i alla fall. Inte för att det står på nätet. Jo, det står det på nätet att det kan hjälpa till det. När jag googlade just på det här problemet med bulder. Men när jag går in, alltså när jag skulle köpa varan, så stod det inte att det liksom skulle hjälpa mot något sånt. Men sen när jag googlade på det på nätet, så står det att det kan hjälpa mot allting. Det finns de som dricker lite sånt varje dag. Men i fall inte rekommenderat att göra det. Eller att man gurglar det när man är sjuk. Och alltså det var flera som typ skrev att jag, ända sedan jag har börjat använda detta, så har inte jag blivit alltså riktigt sjuk någon gång. Alltså möjligtvis att de har börjat känna sig sjuka, men så har de typ gurglat det eller druckit lite det, alltså sånt. Och så har de blivit friska mycket snabbare, säger de. Men som sagt var, typ Folkhälsomyndigheten tror jag inte rekommenderade det, okej? Okay? Skitsamma, jag har inga planer på att dricka eller gurgla det, okej? Okay? Utan jag kommer använda det till mina, alltså om, även ifall jag har någon bull i nacken eller alltså på ryggen, så kan jag använda det till det också. Eller någon envis finna, antar jag. Jag har testat det lite granna. Jag vet inte, jag har inte haft någon jättestor irritation hittills. Jag har inte kunnat bedöma om jag tycker att det funkar. Men nu har jag ju fått det, så att jag tänker att jag ska alltså sova med en sån dränkt bomullspad och lägga den där då på mitt intima ömma område. Så får vi se, så ska jag göra det under veckan jag har möjlighet, och så får vi se om problemet försvinner. Ja, och sedan så köpte jag även black soap, för det rekommenderade hon mig. Det ska liksom vara ganska så uttorkande, antar jag. Har dock inte använt den. Jag fick paketet med varan under veckan. Min plan var faktiskt att använda det när jag duschade på morgonen i fredags, men jag glömde bort det.
För att min tanke är att jag fattar det som om man typ ska ta en liten bit av den såpan, att jag inte ska använda hela. Alltså den luktar ganska illa och den ser ganska så vidrig ut, den tvålen. Men jag fattar det som om man typ ska skära bort en bit och sen, alltså ja, man använder upp hela den lilla biten, så att nästa gång jag duschar, vilket antagligen kommer bli på tisdag, så kommer jag nog skära bort en liten bit och så kommer jag tvätta mig med den i duschen. Och då kommer jag nog tvätta mig med den typ här. Alltså jag menar, jag har ju lite akne här också. Lite akne, det var ju fan ganska mycket akne jag hade här fan. Oj, oj, oj. Men det är inga stora, mega sådana finnas. Jag tycker inte det här är en big deal. Och så kommer jag antagligen tvätta ryggen lite grann med det också. Random, okej. Jag gick ut och tog två bilder nu. Försökte hitta en funktion på min kamera där man typ skulle kunna ta en sån här avlång bild, ni vet. Alltså att man drar kameran så här långsamt. Men jag kunde inte hitta den funktionen, okej. Okay. Inte för att jag letar jättelänge, men ja. Skitsamma, okej. Okay. När jag kollar på balkongerna bredvid mig här. För det är liksom en lång, alltså länge här längs hela hotellet med balkonger. Alltså på några balkonger så hänger det typ handdukar och typ kläder och skit. Så folk har varit ute och badat då. Jag tror man åker, okej, okay, alltså jag har inte koll på läget, okej. Okay. Men som sagt, när jag var på väg hit. Mellan Hjalmar Brantningsplatsen och alltså egentligen Lindholmen tror jag, så tror jag att jag såg någon badplats. Eller jag kanske åkte lite längre bort. Skitsamma. Och sedan så tror jag också man typ åker över bron mot Frölunda torg. Alltså den bron som jag filmade där borta. Så har jag för mig att jag läst att det ska finnas någon alltså badstrand typ. Finns det inte någonting om man tar spårvagn 11 så kommer man typ till vattnet eller någonting, hör för mig. Gud. Alltså jag har aldrig badat i Göteborg. Okej, jag har inte koll på läget. Nej, men folk har åkt runt och badat helt enkelt och så bor de på det här hotellet, antar jag. Någonting annat som jag också vill uppdatera om. Det här är den första kommentaren som jag har fått. Men vad bra att jag fokuserar här då. Första kommentaren jag har fått. Där någon inte gillade att jag klippte mitt hår. Och här nere frågan om jag är tysk. För mig så känns det ganska orimligt att jag skulle låta tysk. Eller svenska låter väl inte tyskt på något sätt. Jag tycker att man känner igen det tyska språket ganska så väl. Men hur något kanske det är för att jag bor i Europa och Tyskland ligger inte så långt ifrån. Och kanske därför jag känner att jag kan känna igen det ganska bra. Hur knows, den här personen kanske bor på en helt annan sida av jordklotet och inte har lika bra erfarenhet över hur de europeiska språken har för skillnad. Eller alltså, jag kan inte känna igen alla europeiska språk. Det kan jag känna. Oh, jag fick ju sett ett nytt fan på OnlyFans. Yeah. Men ja, men samtidigt så känner jag att tyska är så himla, det känns ju som att det är ett ganska stort språk. Ja, strunt samma. Men visst, jag ser väl lite tysk ut, men ingen har frågat om jag är tysk och grej. Men det angående håret, alltså spontant så vill jag typ ta bort den kommentaren, för jag blev lite bitter bara, hur kan han säga så? Men samtidigt, alltså han skrev ju att jag hade ett fint ansikte och liksom, ska jag verkligen ta illa upp? Alltså, han sa ju att jag såg fin ut med långt hår, och det uppskattade jag också. Så att inte folk gick runt och tyckte att jag såg mega ful ut. Alltså, han skrev liksom, all you need is a new style of hair. That's it. Va? That's it. Plain and simple. Menar han, alltså att jag bara hade behövt liksom en uppfräschning på mitt långa hår som är liksom enkel typ. Eller menar han att mitt klippta hår, när jag klippte det helt rakt så där, att det var liksom, att det bara var helt platt och tråkigt, eller alltså så här platt och för enkelt? Jag vet inte. Skitsamma, okej, okay, men jag väljer ändå att ta kvar kommentaren, att för att jag kan ändå relatera till att det var, alltså att personen kanske inte föredrog mitt korta hår, för jag menar, jag hatar när killar klipper sitt hår många gånger. Eller inte alltid.
Men många gånger, alltså speciellt när killen har så här lagom långt hår, alltså att det liksom finns lite att ta i. Och så får de för sig att typ snagga håret eller att liksom klippa det jättekort eller skaffa någon, nej. Nej, då blir jag sur. Okej, du kan göra så att personen helt plötsligt inte ser attraktiv ut. Jag minns när Emilios pappa en gång klippte sig så jäkla fyllt. Han skulle åka på en resa, han bara gjorde sig i ordning, var jättepeppad och han ville gå och klippa mig. Jag bara, nej, alltså ditt hår är bra som det. Det har äntligen börjat växa ut lite. Han brukade få liksom lite lockar i nacken. Och det tyckte jag var snyggt, var bara att han ofta inte orkade styla håret, så att det, jag erkände, det såg liksom lite rough ut ibland, lite väl liksom hemlösaktigt ut ibland för att hans hår stod åt alla håll. Men när han väl fixade det och lade det snyggt, då såg det bra ut med den längden på håret han hade. Det var bara att han var jävligt slö. Men jag bara, okej, gå och klipp det. De klippte fan inte mycket, alltså. Kommer han hem och typ har trimmat, alltså inte, det var väldigt trimmat liksom i princip över hela huvudet. Och så hade han typ sparat lite år här, han såg ut som fucking Tintin. Jag bara, alltså, jag minns att jag tyckte attraktivitet till honom sjönk så jävla mycket, alltså. Fy fan, nej, det är farligt när killar klipper sig. Så att, what the fuck is this? Jag bara satt här och köta nu och så ser jag liksom en ihoprullad, alltså den låg så här. Så. Så bara låg den så. Typ så där. Och jag bara såg den så här, jag bara, fan, har jag klippt av någon lapp från min klänning? Alltså tänkte jag på medan att jag pratade. Och så bara tog jag ut den och så bara inser jag, vad fan är detta? 200, vad är detta för pengar? Jag har ingen aning om vad detta är för pengar. Är det någon, nej jag vågar inte ens gissa, så. Men 200, vad kan detta vara? Jag har ingen aning. Det känns så mycket. Alltså, dirhams. Ska vi googla på det? Gud vad spännande min dagbild här. 200, vi googlar 200 dirhams. Dirham tun in rupees. Dirham in Pakistan rupees. Vi tar dirham to US dollars. Va? Nej men vad fan, det är ju 200 spänn. Nu tog jag till säck. 188 kronor. What the fuck? Den måste fan typ ha legat bakom den här boken eller någonting. Eller kanske i boken. Jag vet inte om jag kom på nu. Jag för mig jag såg någonting på TikTok eller någonting. Där man alltid, jag för mig att det, de sa det i en TikTok att man alltid ska kolla i, alltså för på vissa hotell, nu har inte jag varit, jag för mig jag var med om det när jag var yngre. Men att i vissa hotell, fast jag antar kanske i Amerika eller USA, att det kanske är vanligare att det kanske finns en bibel i varje hotellrum. Jag var med om det när jag var yngre, jag tror inte jag var med om det när jag var vuxen. Men att man alltid, den sa, TikToken sa att man alltid ska kolla i bibeln i, alltså på hotellrummet, för det finns alltid en peng där i. Och det fanns det. Eller alltså det här är ingen bibel, men det här är den enda boken de har här inne. Oh my god, I'm sorry you guys. Vi gör så här. Jag behåller den här. Och jag är typ ryser nu, okej? För jag tycker det här är så roligt. Okej, men vi gör så här. Jag behåller den här pengen. Först så kände jag bara, fan, den här är nog till städaren. Men varför skulle de lägga den? Den måste fan ha legat här i boken. De måste ha gjort det. Och så har den trillat ut utan att jag märkte när jag bläddrat lite snabbt i den. Men som sagt var,
Men samtidigt så känner jag att jag vill ta den själv, just för att jag såg en video på, jag minns, jag bara, en minne kom tillbaka att jag sett en video på TikTok där man alltid ska öppna bibeln på hotellrummet, för där brukade ligga en peng. Jag ska ta och googla på det nu också, bara så att jag har lite sam lite backup, okej, så att ni också får reda på det. Nu ser jag det igen för tredje gången. Jag tar den här pengen, men jag ska, min tanke nu är att jag ska göra samma sak, eftersom att jag har hittat. Så ska jag nog göra, okej, om jag hittar en peng så ska jag göra samma sak. Jag ska försöka hitta en bankomat här innan jag checkar ut här. Nu får jag fan ta och skynda mig här, känner jag. Jag ska försöka hitta en bankomat här någonstans. Och så ska jag ta ut 200 kronor. Och så lägger jag det i den här boken. Ska jag göra det? Ska jag lägga det i den här boken? Jag antar att den låg där i. Den var ju så himla vik liksom. Hade man velat ge det till städaren så hade den legat lite. Hade man lagt en plan peng helt öppet eller? Alltså kanske städaren hittar den i boken. Då kan ju städaren ta den, det är inga problem. Men jag ska försöka hitta en bankomat och så tar jag ut 200 spänn och så lägger jag det där till nästa version. Och då blir det svenska pengar så man kan använda det här i Sverige. Det här kommer jag ha som minne. Eller till om jag kanske åker utomlands någon gång. Fast kommer jag vilja använda den här pengen då? Och jag blev typ lycklig nu. Gud vad gulligt. Oh, ja. Men som sagt, ni får inte bli sura på mig att jag tar den här pengen. För jag ska lämna 200 spänn själv här, okej? Okay? Okej, okay, så jag vill bara visa att när jag sökte på Money in Bible. Alltså då kom det upp hotell som sökning. Urban Legend. Oh, ja. Men jag visste, det kanske är den videon jag har sett. Det ser ut som att det hade kunnat vara. Ser det, är inte det TikTok där? Så att, tänk på det nästa gång då. Nej men gud vad roligt. Åh. Så, hallå vloggen. Klockan är 9:10 tror jag klockan är. Nej förlåt, 8:10. Och jag har duschat och gått håret och sminkat mig lite. Så nu ska jag spela in den här halen med baddräkter. Jag kommer inte, jag struntar faktiskt i att filma med en sexleksak. För att jag känner att jag måste checka ut inom 3 timmar och jag vill ju, någonting dök ju upp. Jag vill gå och hämta ut 200 kronor från en bankomat. Och vad jag kunde se när jag googlade så är den, ligger den närmaste bankomaten vid Coop där jag har handlat nu under helgen. Jag tycker det är konstigt att det inte finns någon bankomat här. Inte när jag söker på Google i alla fall, för jag menar det känns ändå som att det är här ett litet område med restauranger och sånt här. Jag tycker att det borde kunna finnas en liten random bankomat, men jag kan inte se någonting om det, så jag får åka dit. Och det är söndag, bussarna åker inte lika ofta. Hashtag just saying, både i fredags och i lördags när jag hade handlat klar på Coop, så fick jag nästan vänta på bussen i 10 minuter båda gångerna. Så att jag hoppar över den delen, så sparar vi lite tid där. Så direkt efter detta så kommer jag klä på mig och sen så åker jag och hämtar ut pengar, så åker jag tillbaka till hotellet. Lägger pengen i boken, i min tanke där bak. Och så får jag packa upp och sen så drar jag hem helt enkelt. Men det blir en uppdatering så fort jag är klar med den här och jag har klätt på mig och är redo att gå ut. Klockan är så mycket och jag har förberett ett glas vatten till Frulle och så ska jag käka detta till Frulle. Vi får se hur mycket jag orkar äta, jag mår faktiskt illa nu. Jag började faktiskt kallsvettas under halen, det var ganska jobbigt. För att jag var typ så hungrig, eller jag var så skakig så jag orkade typ inte. Oj, till en ner på golvet. Därför blir dagens outfit. Jag vill inte gå med kläderna som jag hade på mig när jag checkade in. Jag tror jag känner, alltså nu vet jag inte om det är samma person som jobbar, men jag kände nog att jag gjorde ett ganska så bra statement för mig själv där, med tanke på att jag var nere i receptionen 3 gånger. Så jag vill inte, nej, jag vill inte ha på mig de kläderna. Och klänningen, den blå klänningen som jag hade på mig igår, luktade jag svett. Den luktade svett och jag svettades mycket igår, så att det är lika bra det. Och ja, då har jag mina 4 andra klänningar då som jag gjorde en haul på. Och ja, jag har en röd och en gul liten klänning. De är ganska korta och bara det skrämmer mig lite grann, men det är också att man knyter bara de klänningarna. Skulle en knut gå upp så skulle liksom klänningen gå upp. Plus att jag vet inte hur man knyter de klänningarna på rätt sätt. Och det är jätteirriterande. Så
Nej, jag vill inte ha på mig dem. Och egentligen så vill jag inte ha på mig den här heller. För att den här klänningen är alldeles för stor här. Liksom en patte trillar ut, så jag tog faktiskt på mig en topp nu. Så att ja, jag är ju beredd på att en patte liksom kommer synas här när jag böjer mig fram. Men åtminstone så har jag på mig liksom någonting under. Men den här är för stor för mig. Alltså den här klänningen är för stor för mig. Men den får funka ändå. Jag har ju också den vita där med blommorna där. Och det var den jag hade tänkt ha på mig. Men så satte jag på mig den. Och det enda jag har med mig nu är ett par vita. Nej förlåt, ett par svarta stringtrosor. Och man kunde typ se igenom de svarta stringtrosorna på den vita klänningen. Så då vill jag inte ha på mig den. I'm sorry. Så blir det med det. Bussen går väldigt sällan nu på söndag. Åtminstone nu på morgonen. Den går bara en gång i halvtimmen nu. Så att klockan är 8.51 nu. Det går en buss 8.54. Och nästa buss kommer inte förrän 9.24. Och jag är för hungrig. Så jag vill inte springa och försöka hinna med den bussen nu. Så att jag väntar tills klockan är 9.24 helt enkelt. Jag kan inte missa den här bussen. För då får vi nästan skita det här. För jag vet inte när nästa buss tillbaka kommer. Tänk om jag måste sitta och vänta på bussen tillbaka i typ 20 minuter. Nu då under den här halvtimmen innan jag ska gå. Så ska jag käka detta då och dricka vatten. Och så är det två stycken som vill köpa virus på OnlyFans. Så jag ska försöka hinna skicka de viruserna till dem förhoppningsvis. By the way, så fick jag en kommentar på YouTube. Jag ska läsa den. Den kommentaren har, det verkar som att den har tagits bort. Och för att den, säger så här. You can leave your red lipstick on my pussy lips any day. men den kommentaren finns inte kvar på videon. Men alltså jag har nog haft tjejkommentarer tidigare. Alltså jag läser inte varenda kommentar jag får. För nu blir det väldigt många. Och många kommenterar liksom på äldre videos jag har lagt upp. Och jag försöker fokusera på att typ bara gå in och gilla på, alltså på kommentarer som folk har kommenterat på på mitt senaste videoklipp. Så kommenterar folk på en gammal haul, så, och även om jag ser det, så väljer jag ändå inte att gå in och gilla den kommentaren, för att det blir för mycket liksom. Det är en video som har 100 gilla-markeringar. Ska jag gå in varje dag och liksom bara klicka en gilla-markering? Nej, det blir för jobbigt, okej? Okay? Så är mitt motto, att jag går in och gillar den senaste videon. Då går jag in och gillar kommentarerna. Så hinner man lämna en kommentar innan jag laddat upp en ny video, så är sannolikheten väldigt stor att jag kommer gå in och gilla den kommentaren. Det händer, absolut, det händer att jag, att det kommer upp på min mobil att jag får en kommentar, och den kommentaren är liksom lite mer speciell, och fast den är fortfarande på en gammal video, men jag väljer att gå in och gilla den kommentaren ändå, just för att den är speciell. Det var en som kommenterade i fredags eller vad det var, som jag kände, som var på en av mina äldre videos här, men jag kände att jag var tvungen att gå in och gilla den kommentaren ändå, för att han kommenterade att han älskar min röst så himla mycket, eller hon, I don't know, att hen berättade att hen hade min video uppe i bakgrunden samtidigt som hen betalade sina räkningar, och att hen knappt inte ens kollade på mig under videon, utan hen bara liksom njöt av att få höra min röst. Och det tyckte jag var en söt kommentar, så då kände jag att jag var tvungen att gå in och gilla den kommentaren, även om det var på en äldre video, okej? Ja, nu ska jag inte babbla bort mig, och gärna hinna skicka de videorna innan jag ska gå. Ja, men vi hörs när jag kommer tillbaka helt enkelt med 200-lappen. Okej, you guys, jag är tillbaka. Klockan är 9.40. Varför jag pratar så tyst är precis där. Den är precis där utanför, och jag har gett det där rummet bredvid. Jag kan höra dem lite. Så pratar jag en massa, så kommer de höra mig också. By the way. Nu, ser du, folk leker bara med sina hundar här ute. Nej, men det är jättesmidigt att ta ut pengar. Så, jag kan ta min väska, jag behöver inte ta på den. Så, här har 100-lappen, eller 200-lappen, det känns som att den är jävligt sliten. Kan ni se typ att den är typ brun på kanten. Skitsamma. Så här har vi min. Jag funderar på om jag ska lägga.
kanske typ. Eller random någonstans. Här. Så. Jag vet att den var vikt. Men det är lite roligare om den ligger platt så där. Det känns inte gott. Det finns en stor chans att städaren kanske hittar 200-lappen. Och det är helt okej för mig. Men annars så bor jag på Quality Hotel 11. Och jag bor i rum 719. Så hej, har ni vägarna förbi om ni ska bo i Göteborg? Kanske, och så kan ni kanske be om att jag vill ha just 719. Så kanske det ligger 200 spänn i boken där. Och kanske inte, kanske någon annan har hunnit ta det, okej? Okay? Just so you know. Nu ska jag i alla fall städa här inne. Städa upp här. Jag ska inte bädda sängen och så, men jag ska packa väskan och så. 9:40 var det, jag hoppas att jag är klar till klockan 43 där nu, by the way. Nu såg jag vart frukosten låg någonstans. Det var liksom en jättestor ingång. Så att, jag vet inte. Det var många som gick ut och in där. Har jag nu åt jag frukost den här gången? Who knows? Kanske jag aldrig kommer äta frukost på hotell igen. Jag kommer bara göra det om det känns lugnt, okej? Okay? Eller ifall jag har sällskap. Och det är för vi släpper det. Jag hoppas att jag är klar med packningen tills klockan 10. Så gör jag en sista lilla runda och så gör vi en sista lilla review då på rummet. Nu tänker jag checka ut i min mobilapp och sen så tänker jag gå ner och lämna kortet till receptionen. Och sedan så drar jag hem. Så vi ses när jag är hemma i min gamla lägenhet helt enkelt. 10:43. Och det kliar jag min näsa, I'm sorry. Jag är hemma och jag har gått iväg och bokat en tvättid också, men nice. Men jag ska faktiskt inte tvätta idag, bestämde jag mig för att Emilio kommer inte förrän 11:30 imorgon. Så att då kommer jag hinna tvätta imorgon bitti mellan 8 och 12 istället. Vi gick resan tillbaka. Jag tycker det gick smidigt. Behövde inte vänta på bussen så länge. Bussen gick väldigt sällan, men jag tajmade ganska bra med att lämna hotellrummet då, för då kom det en buss som åkte förbi Hjalmar Brantes plats. Jag åkte 99an. Den bussen brukade jag åka till och från skolan från Hjalmar Brantingsplatsen eftersom att jag gick på Lindholmen. Men den åkte en annan väg nu, den åkte värsta omvägen. Vad fan, den åkte liksom, den åkte till Hjalmar, alltså en annan väg, typ på motorvägen, inte riktigt. Men på en lång väg, och så åkte den förbi Hjalmar Brantingsplatsen, vilket är slutstationen. Och så åkte den förbi och så åkte den till Vågnästaplatsen och sen tillbaka till Hjalmar igen. Jag antar att det där är tillfälle, för det där känns jävligt onödigt att göra så. Vad fan, de som går av på, de hade ju nästan kunnat skippa hållplatsen på Vågnästaplatsen. Det är inte, alltså det tar 5 minuter att gå från Vågnästaplatsen till Hjalmar. Ungefär. Så att det var jävligt onödigt att bussen åkte förbi bara för att, nej. Skitsamma, ni i Göteborg, ni som har koll på Hisingen, kanske kan relatera till att det är dumt att bussen åker sådär. Jag hade fått en ny kommentar på YouTube, ska vi se om det var någon rolig kommentar då. Eller alltså, alla kommentarer är bra. Så vacker du är och smileys. Ja, men det var en fin kommentar. Så, vad händer nu? Jag ska sätta upp datan vid mitt stökiga skrivbord där borta. Så ska jag, har en video kvar som jag ska skicka till ett fan. OnlyFans. Och sedan så någonting som jag kom på att jag måste göra. Emilio kommer imorgon. Jag måste börja handla mat tills att han kommer imorgon. För jag ska som sagt bara tvätta imorgon. Jag tycker det är skönt att handla all mat innan. Så att jag ska sätta mig och gå igenom mina recept, eller alltså koktidningar eller kokböcker, blir nog tidningarna. Så ska jag gå igenom dem och hitta två, alltså bakrecept eller efterrättsrecept. Och så ska jag hitta 5 stycken, alltså middagar eller lunch, eller alltså matrecept, förstår ni? 5 maträtter som jag ska laga under veckan med Emilio. Åh gud, varför fick jag inte av mig nu? Så jag ska skriva en lång lista på det, för det har jag inte gjort. Och
Och sedan så blir det till att dra till affären för att jag vill handla, försöka handla allt detta innan Emilio kommer. Eller helst idag. Kanske jag får svänga förbi affären imorgon om jag inte lyckas handla allting. Och jag vet att under mina senaste vloggar på söndagar när jag svängt förbi affären så har jag åkt till affären en gång bara för att liksom handla sån typ mellanmålsgrejer, glass och godis och snacks. Ja, mellanmål. Men alltså, ifall ni något som är extra gott och typ frukt och grönsaker, så här sånt snacks till Emilio. Men eftersom att jag har gått upp lite grann i vikt den senaste tiden så har jag faktiskt bestämt mig för att sluta göra det. Så att jag kommer bara gå till affären och handla sånt som jag behöver till recepten. Möjligtvis att jag köper någonting på nedsänkt pris om jag hittar någonting jättegott. Just nu så är jag jävligt trött på att käka den där proteinbarsen. Och fan vad mycket choklad det har blivit. Jag orkade inte ens alltså äta några sådana cashewnötter med choklad på för att på hotellrummet. Alltså för att jag hade redan käkat liksom en proteinbar med nötter och choklad. För så käkade jag den där Nutella-grejen och jag bara nej, jag vill inte ha mer choklad nu. Nej. Men så att det kan hända att jag hittar någonting på nedsänkt pris. Eller vi säger att jag ska hitta något recept där det ska vara ägg i. Vi säger att jag har samlat på över 5 ägg. Då kanske jag köper ett paket med 12 pack ägg. Så kan jag steka, har jag råd att steka liksom. Använda några ägg till att steka till mig själv liksom. Så kanske det blir då. Men det är ju inte förbjudet ändå för mig att äta godis bara för jag har gått upp i vikt. Utan det hela bygger nu på att jag och Emilio går typ till affären då. Vilket vi ändå kommer göra under veckan. Och så får han köpa det han vill ha helt enkelt. Och köper han någonting som jag också tycker är gott, då kommer jag smaka på det också. Men jag köper inte godis till mig själv. Eller snacks till mig själv på samma sätt som jag gjorde innan. Okay? Utan jag smakar på det som Emilio vill att vi ska köpa helt enkelt. Ja, så det är det jag ska göra, så att det kommer ju ta lite tid att svänga förbi affären och sådär. Och ja, men fan, jag börjar bli lite hungrig. Har jag någon mat hemma? Jag vill inte äta en till proteinbar, jag är verkligen inte sugen på det. Så vi går till köket och kollar lite. By the way, jag har börjat få ont, jag har börjat hugga i, alltså, min, vad blir det, min vänstra fot. Och jag googlade på det, det började i förrgår i fredags. Och jag googlade på det igår och det, alltså det som kom upp var att antagligen så är det en nerv. Alltså det var ett ganska vanligt problem. Och det kanske är i alla åldrar att en nerv mellan något ben, eller alltså mellan två ben, alltså i foten. Att det är en nerv där som antagligen har blivit klämd och antagligen även förstorats eller typ svullnat upp lite. Som gör så att när man går, alltså helt spontant, så kan det liksom hugga till i min fot. Så att liksom jag, ja, haltar helt enkelt. Och det är jättejobbigt för det känns som en stöt samtidigt som att det bränner. Samtidigt som att det är liksom en stickande, huggande känsla. Och då stod det liksom, vad finns det för behandling? Ja, alltså det låter ju som att det är någonting man får leva resten av livet. Men det stod ju inte typ så här. Eller jo, det stod att det är bra att skaffa, alltså bra kvalitetsskor och eventuellt även kanske skaffa ett inlägg till skorna som är anpassade efter ens fot. Alltså det går ju att fixa. Jag tror det går ganska lätt att fixa. Inte för att jag känner mig så himla sugen på att göra det. Utan mitt första steg hade nästan varit att skaffa ett par bättre skor. I alla fall, vi skulle kolla om jag hade någon mat hemma. Lämnat disken där för han har legat och stinkat där i några dagar. Stinkat. Åh, jag har ingen mat men jag har ju fan iskaffe. Det kan jag ta medan jag sitter och gör i ordning receptlista och sitter och skickar videos här, eller en video. Ja, men det blir skitbra. Och så köper jag någonting på affären. Jag menar, det är ju lite kalorier i detta. 54 kalorier per 100 ml. Och hur mycket är det den här? Är det 200 ml den här? 230 ml. Jo, men då får jag i mig drygt 100 kalorier. Super! Men vi hörs när jag har gjort i ordning en lista då och jag ska gå till affären. Jag glömde en grej på hotellrummet. Men jag har inte något intresse för att åka tillbaka till hotellrummet bara för att hämta den grejen. Men det är ändå en ganska så viktig grej. Jag glömde min datamus och den, jag gick tillbaka nu och kollade på videon som jag filmade när jag hade städat rummet och var färdig att gå.
Och den låg ju, den freaking låg där. Helt klart och tydligt på skrivbordet. Men mina ögon bara vill inte se den. Helt otroligt. Så nu har jag, eller alltså jag har en Apple-datamus. Jag har en Apple-datamus hemma. Den kanske funkar. Nej, men jag vill inte ha den för jag tycker det är så jävla smidigt. Alltså, jag vill ha en vanlig datamus där man kan liksom scrolla upp och ner enkelt. Alltså, Apples datamus är sådär, typ som en touch-datamus. Liksom, det finns ju ingen rullgrej på den och man känner mycket tydligare liksom när man ska klicka åt sidan och tillbaka. Alltså, det är ju inte så att jag skulle behöva åka land och rike för att liksom gå tillbaka till hotellet och be om att få min datamus. Men jag orkar verkligen inte. Och jag känner alltid det liksom att glömma något på hotellet, ja, då var det meningen att man skulle glömma den grejen. Kommer de att kontakta mig ifall jag har glömt den eller? För att jag känner ju spontant nu att jag vill gå in på nätet och beställa en ny datamus. Jag har faktiskt haft den datamusen ganska länge. Jag undrar fan inte om jag hade den datamusen redan till min Apple-data. Just för att jag tyckte att datamusen var jobbig helt enkelt. Och den är vit också, jo. Och min data, nej. Det är mycket möjligt att jag hade den till min Apple-data. Nej, men alltså en del i mig säger att Emma, fan, åk tillbaka och hämta den. Det är fan, det tar en halvtimme att åka dit liksom. Men jag vill inte gå och beställa. Samtidigt så vill jag ha en datamus så snabbt som möjligt. Så alltså vill jag helst beställa en idag. Så att den kommer typ på tisdag, onsdag förhoppningsvis. Men samtidigt så känns det så jävla onödigt om de typ ringer mig senare idag här nu och säger att ja, du glömde datamus här nu. Oh ja, det var bara en uppdatering. Nu ska jag fundera på detta. Så det var klockan 12.30. Och jag är hungrig. Har väl lite somnat ut lite med annat på mobilen. Men det tog faktiskt väldigt lång tid att hitta fem recept. Jag tog fram en massa recepttidningar. Men det tog tid att hitta recept som var intressanta. Jag tycker det är mycket så här väldigt komplicerade recept och kanske inte så barnvänliga recept i tidningarna jag kollade i, så nej, jag kollade nästan igenom, jag tog med mig typ 6 eller 7 tidningar hit i vardagsrummet. Jag tror jag kollade igenom alla tidningar förutom en tidning. Men jag hittade 5 maträtter och 2 efterrätter typ som jag hoppas att Emilio ska uppskatta. Som sagt, jag var väldigt hungrig, men jag har bara de proteinbarerna hemma och jag är inte sugen på det. Men jag ska gå och handla nu i alla fall. Hoppas att jag inte dör på vägen. Men lite så. Jag vill inte dricka en till jävla kaffe precis när jag har druckit den. Alltså jag känner typ inte att jag behöver kissa. Men jag tror att det är för att jag svettas jävla mycket idag. Så att min kropp håller typ allt vatten. Eller all vätska som jag kan. Alltså som jag får i mig. Men jag ska dra till affären nu då. Badda ansiktet lite innan jag ska gå. För jag ser väldigt fet ut. Så ses vi när jag kommer tillbaka helt enkelt. Det blev en ganska lång lista så jag tror inte jag kommer att kunna handla allting nu. Så det kan hända att jag, just nu så tänker jag att jag ska gå till Hemköp. Det kan hända att jag tar en runda till ICA också då. Senare idag. Men nu när jag handlar på Hemköp så kommer jag, till ett recept så ska jag ha ägg. Så jag kommer köpa ett lite större paket ägg. Eller alltså fler ägg än vad jag egentligen behöver. Så kommer jag göra, och sedan om de har någonting på nedsänkt pris, det brukar de ha i den affären, så kanske jag köper det också. Så ska jag käka emellan innan jag drar ut igen och handlar resten av ingredienserna. För som sagt, jag tror inte jag kommer kunna få med mig allting på den här rundan jag ska gå på nu. Jag är så skakig. Klockan är 13.20 och jag är hemma från affären. Mega varmt ute of course, mega svettig, luktar svett också. By the way, det är lite choklad på den här klänningen. Vad fan försvann chokladen då? Här, var är den? Kan ni se där? Men jag orkar inte byta kläder för det liksom. Vad fan, jag tog på mig den idag. I och för sig, jag kommer nog lägga, eller alltså, jag lägger den på tvätt. Ikväll, helt enkelt. För jag menar, den här har ändå inte blivit tvättad. Egentligen så brukar jag tvätta kläderna innan. Men jag hade ju typ ingenting att ha på mig på hotellet. Så jag drog på mig den här. Här är det jag köpte. Det blev inte att jag kunde köpa allting jag behövde.
Men jag har typ handlat alla grönsaker jag ska ha under veckan. Här ska jag göra någon lasagne. Vegetarisk lasagne med olika svampar. Lax, jag ska egentligen bara 500 gram lax. Men så låg de här precis när man kom in i butiken i en kylbox. Och så började jag stå och kolla lite och kände bara nej fan jag går och köper frys lax istället. Men så började det komma flera stycken som stod och liksom kollade på laxen. Och jag bara fuck it, jag tar en laxstad. Det verkar som att alla ska ha lax. Får jag hänga med i sängarna. Jag har bara lagt på den här nu. Det är så himla varmt ute så jag kände bara nu medan jag pratar så får den ligga lite kallt. I alla fall, det går ju att frysa resten, tänker jag. Så köpte jag 2 tomater, 1 citron. Och faktiskt började köpa lite ekologiskt. Ja, så jag köpte en ekologisk citron. Och så lite fänkål, ekologisk gurka. En liten chili. Egentligen behövde inte jag hela det här kittet. Jag behövde bara 100 gram rot. Nej, men säg inte att det där är en jävla kålrot. Nej, det står rotceller. Men de hade bara alltså så här, typ så stora rotselleris hade de bara. Och jag vill inte köpa en så stor rotceller för jag behöver bara 100 gram liksom. Det hade blivit att jag skulle slänga resten så jag köpte en sån här. Så att den här vet jag kommer bli uppäten och morötterna. Jag hade egentligen inte behövt köpa morötter. Alltså Emilio älskar ju morötter så i och för sig det gör ingenting att jag köpte lite mer morötter. Alltså jag vet inte. Blir det liksom tajt i slutet av veckan och vi har köpt något kött. Alltså. Och det kommer också bli potatis över. Du har 10 spänn för den här. Det var därför jag köpte den. Egentligen behöver jag bara 500 gram. Så då kan man egentligen bara slänga i 500 gram potatis som kommer bli över då. Och sen lite palsternacka och typ slänga in det i ugnen. Och så kan man ha kött eller någonting gött till. Eller hur? Ja, vi får se på det. Babyspinat. Sallad. Salladsblad. Persilja. Blomkål. Hade tänkt att köpa ekologisk blomkål men så såg jag. Jag tror det kostar typ 50 kronor kilo. Är det möjligt? Eller kostar det 39? Jag kommer inte ihåg. Men sen så hade de extra pris på vanlig blomkål. 50 kronor kilo svenskt den här veckan. Så då kände jag bara. Hej vi köper det okej. Sen så har jag köpt det helt random. För att det skulle vara just Garans bön. Lasagneplattor i ett recept så att jag kände att jag var tvungen att handla det när jag ändå var på Hemköp. Och sötpotatis, hoppas att det är ungefär 300 gram. Jag tog 2 stycken, jag ska kolla på kittet här nu om det blev 300 gram. Nej, det där var fan 500 gram. Ja, det försvinner ju lite när man skalar och så antar jag. Gul lök, ägg. Han började köpa ekologiska ägg det senaste, men det var extra pris på detta den här veckan. Om man var mer än 24 spänn eller någonting. Så ja, så kommer jag göra okej. Alltså är jag någonting på extra pris så kommer jag köpa alltså det som är på extra pris och inte det ekologiska. Jag köpte ekologisk broccoli. Mongolot. Alltså det här vet jag egentligen inte om det låter värt. Alltså värt och värt, det är ekologiskt. Men alltså den ekologiska avokadon som jag här köpte nu. Kostade dubbelt så mycket än den vanliga avokadon. Whatever, okej. Okay. Ja, men det var detta jag köpte. Sa jag att det var extra pris den här veckan, 99 kronor kilo för laxen. Ja. Så det var detta jag köpte. Just det, bananer. Oh my god, för fan vilket jävla fynd. Alltså i den lilla korgen där de har nedsatt pris på grönsaker och frukt och sånt. Så fanns den här påsen kvar. Bara 10 spänn för alla de här jävla bananerna. Och de ser inte ens så jävla rötna ut. Det är ju sån här banan jag typ hade letat efter i affären. De här tror jag håller imorgon också liksom. Alltså i värsta fall så kan jag ju alltid tanna ner och göra någon. Ha det i en smoothie sen. Eller så kan man göra bananglass jätteenkelt med frys banan och kakao typ. Nej men så det här är skitvärt alltså. Jag är superhungrig nu. Ska lägga in det här i kylen. De varna som ska vara i kylen. Och sedan så ska jag steka en omelett. Eller en äggröra kanske jag ska göra faktiskt. Ska göra äggröra på 2 ägg tror jag. Och sedan efteråt så tänker jag käka 1 eller 2 bananer. Oh my god, I'm so freaking hungry. Ingen energi. 13.37. Tog med mig 2 bananer om jag orkar äta det efter den här äggröran som blev jävligt torr. För att jag har gjort så jäkla mycket omeletter den senaste tiden. Och så gjorde jag en äggröra i förra veckan. Första gången på jättelänge med Emilio.
Och jag tyckte den blev så himla god och liksom krämig på något sätt. Så jag bara kände, fan ska jag göra lite äggröra? Men så stod jag där och stekte nu och jag bara, ja, det här ska jag få lite färg. Men så kom jag på er och så bara, men vad fan, äggröra ska ju vara liksom lite krämig. Jag vet inte, okej. Okay. Jag har skaffat en ny stekpanna, eller jag har skaffat två nya stekpannor också. Och de fungerar så jävla mycket bättre. Innan så hade jag ICA Basic stekpanna som jag typ köpte för 2 år sedan eller någonting. Det är så när jag vill fokusera. Så. Men typ de senaste månaderna så har jag märkt att det tar så jäkla lång tid för stekpannan att bli varm. Och jag får många gånger ha på, alltså högsta, om jag har på den stora plattan och det går upp till 12 grader, eller alltså 12 levlar. Alltså jag får många gånger välja att ha den på allra högsta leveln för att det liksom ska bli varmt. Men jag har hela tiden tänkt att det säkert är min, alltså mina plattor eller alltså min ugn, alltså förstår ni? För att den är ju så himla gammal, man kan lägga till att man får ett helt nytt, alltså att man får en helt ny spis och ugn och allting. Men då måste man gå till ett ställe som ligger på en annan del av Göteborg och typ beställa en, alltså man ska typ besöka någon så här butik, ja jag vet inte fan. Sedan jag vet inte fan, jag är inte bekväm med att det ska komma in främmande människor och hänga här inne i flera timmar och koppla in en spis och kanske byta fläkt och sådär. Nej, jag är verkligen inte bekväm med det. Så att jag kör med min gamla spis även ifall jag kan få en nytt och modernt, okej? Okay? Nej, men jag började faktiskt lite grann att fundera på det, bara. För att det började bli väldigt jobbigt och det tog så jävla lång tid innan stekpannan blev varm. Så, eller ja, stekpannan eller plattan och sådär blev varm. Så jag började fundera lite grann på det. Men sen så, jag vet inte varför, jag bara fick för mig att skaffa nya stekpannor. För jag tyckte de jag köpte, de ICA Basic stekpannorna såg lite halv... Jag vet inte, de hade liksom grovt smuts som liksom inte gick bort. Med typ stålull och såna grejer. Jag tyckte de började se lite halvtråkiga ut. Så jag fick fram att köpa en ny stekpanna från IKEA. Och för 150 spänn tror jag den kostar. Typ någon stick, jag vet inte. Men alltså den fungerar så jävla... Alltså det räcker att jag har på 4:an eller 5:an. Så steks liksom så... Alltså jag hade på 6:an nu. Och så hällde jag äggen och så kom jag snabbt på. För det frätte till så jävla bra. Så kom jag på och bara, fan jag borde sänka lite granna. Men alltså, 5:an, 6:an, alltså 4:an till och med, räcker det alltså så är det, blir det jätte, alltså smöret bränns typ om jag har på högre än 6. 7:an så bränns det. Jag kunde fan ha på 12:an som sagt var innan och så brändes ändå inte smöret. Så det var fan bara mina stekpannor antagligen då som var helt knäppa och nu behöver jag inte heller vänta så jävla länge på. Jag kunde bli tvungen att vänta typ 5 minuter. På stekpannan skulle bli varm. Nu behöver jag vänta kanske typ 1-2 minuter. Så är stekpannan alltså lagom varm. Eller alltså tillräckligt varm för att. Om man slänger i en klick smör eller margarin. Så fräter det till liksom. Ja, det var den informationen. Då vet ni det. Nu ska jag sitta och äta detta. Fan, det är ju typ grön. Det blir kallt. Vi har pratat så länge. Jag ska smaka lite. Den var god, men den var faktiskt godare när jag gjorde den i förra veckan. Med Emilio. Mm. Ja. Nu ska jag äta detta och dricka vattnet och äta en eller två bananer. Vi får se. Det var en som ville köpa en video nu så den ska jag skicka till honom. Tar alltid lite tid för filerna är så jävla stora. Men vad härligt. Ja, allting ligger på golvet där i hallen. För att jag letade ju efter min datamus. Alltså jag, så fort jag kom hem och jag bara skulle använda datamusen. Alltså jag kände på mig på dräkten. Bara, jag har ingen minne av att jag packade ner datamusen i min resväska. Men ändå gick jag till resväskan och började rota den. Trots att jag visste att bara, nej jag har verkligen ingen minne av att jag packade ner den. Det är därför det ligger där på golvet, okej? Okay? Men alltså alla baddräkter och det och klänningarna som ligger där på golvet. Alltså de ska ändå vara på tvätt liksom. För de har ju inte blivit tvättade en enda gång. Ja, men vi ses strax innan jag ska dra iväg till affären igen för att jag måste gå en till tur. Jag ska åka till ICA, ta bussen till ICA och handla resten av ingredienserna som jag inte fick handlat nu. Så nu är klockan, jag vet inte vad klockan är. Jag kollar inte detta.
14.23. Jag har käkat upp maten. Åt upp båda bananerna för jag var hungrig. Men nu är jag mätt och belåten, okej, för det känns jättebra. Lite sugen på en iskaffe, men det kanske jag tar när jag kommer tillbaka då. Nu är det dags för mig att gå igen och som ni kan se jag har bytt klänning. Klänningen som jag hade på mig luktade så mycket svett. Alltså båda armhålorna. Alltså nej, det luktade så jäkla mustigt och äckligt. Så jag kände bara, nej jag måste byta. Så jag slängde den i tvättkorgen och så tog jag en våtservett och tvättade med armhålorna. Och så har jag tagit på en nytt lager med deodorant och sprayar jag en skvätt Dolce & Gabbana Light Blue parfym. Det är bara den parfymen jag har just nu. Det är min favoritparfym, okej. Sen så satte jag på mig den här klänningen. Jag vet att jag sa tidigare att jag inte kände mig bekväm på mig den. För jag hade på mig svarta stringtrosor. Och jag, alltså mina underkläder är så jävla oorganiserade. Min tanke är att typ skaffa en byrå i garderoben. Där som bara är till för underkläder. För just nu så bara slänger jag upp dem på en hylla. Allting bara ligger. Trosor, strumpor, bhar. Allt bara ligger i en hög. Så att jag, nej, det är så rörigt. Nu säger min kamera att jag har dåligt med batteri. Så jag får ladda den medan jag är borta då. Men i alla fall, jag hittade ett par stringtrosor som var svarta tyvärr. Men de såg, de var ändå smalare. Det var lite mer så här tandtrådsstringtrosor. Förstår ni alltså att det bara är smala, alltså band typ jättesmala. Mina andra, de andra som jag hade på mig då var liksom lite tjockare. Och ja, helt enkelt. Så att jag tror inte de här syns igen lika mycket. Och big deal, alltså vem kommer kolla in mig, okej? Okay? Hashtag dressing. By the way, det jag handlade på Hemköp landade på 524 kronor. Vad tror jag att det är jag kommer handla nu, kommer hamna på? Jag tror att det kommer kosta minst lika mycket alltså. Men bussen kommer om typ 4 minuter nu skulle jag tippa på. Så jag ska sätta kameran på laddning så jag är tillbaka om typ 40 minuter igen kanske. Och då visar jag upp vad jag köpte från ICA. Klockan är 15.15. Och här har vi maten som jag har handlat. Nötfärs. Ska göra några hamburgare. Fetaost, blåbär, gräddfil, mozzarella. Det var jättelänge sedan jag åt. Jag älskar mozzarella så... Jag kommer inte ihåg vad jag ska ha det till just nu. Jo, jag ska ha det till den grönsakslasagnen. Ja, jag hoppas att det blir supergott. Hamburgost till hamburgarna. Det stod att det skulle vara det receptet. Okej, jag köpte ingenting utöver det jag hade på min lista. Parmesan, jag vet att man tjänar mig på att köpa en hel parmesanbit. Men jag är så jävla lat, jag orkar inte riva parmesan. Även ifall jag tror det ger bättre smak egentligen att köpa en bit parmesan och sen skära. Och det här kanske inte ens är parmesan, det kanske är någon typ, vad heter det, kopia typ, skitsamma. Tex-Mex ska jag ha till någonting, smör, lite iskaffe, eller alltså sån här Oatly iCoffee, svensk havre, alltså det här har jag aldrig lagat någonting med innan så det blir lite spännande. Kikärtor, kimchi. Hört talas om detta alltså, flera gånger. Jag har även kollat typ på mukbang. Det är någon tjej, jag kommer inte ihåg vad hon heter nu, som jag brukade kolla på för några år sedan. Hon åt mycket sånt här. Och jag har sett det på TikTok en del och så. Men jag tror aldrig jag har käkat. Nej, jag tror inte jag har käkat det själv. Visst, vi hade det när jag jobbade i deledisken på en butik. Så hade vi det i salladsbaren. Men jag har aldrig smakat på det som sagt. Och jag tycker inte det ser så jävla gott ut. Men ja. Jag ska göra någon kimchi majonnäs dressing tror jag som är till hamburgarna. Paprika, smoked paprika för jag skulle ha det till ett recept. Och så chilipeppar behövde jag till recept, hade jag inte hemma. Och rosmarinine på slut här hemma också. Tahini skulle jag ha till någonting. Har köpt detta någon gång tidigare, okej, men det blev inte att hela burken blev använd. Hoppas att det blir så den här gången så jag slipper slänga igen. Hallonsylt, jag skulle köpa fast hallonsylt men jag kunde inte hitta någon burk där det stod fast hallonsylt så jag köpte den här. Antar att den här är lite fastare än sån på spruttub i alla fall typ. Tomatpuré behövde egentligen bara 200 gram men det var 2 för 24 så jag kände bara varför inte spara jag typ 2-3 spänn. Nej, det hade varit billigare att köpa en hel jävla burk egentligen men jag tycker det är enklare att ha på tub.
Och så Levin surdegsbröd. Jag tror jag ska ha det till två recept. Jag kommer bara ihåg det ena receptet. Eller så var det att jag läste något annat recept. Och det också skulle vara surdegsbröd. Jag kommer inte ihåg. I alla fall ska ha det till hamburgarna. Så det här är liksom hamburgerbrödet. Så att det blir spännande. Alltså på bilden såg det mer ut som att de hade skivat. Alltså surdegsbröd. Alltså från en limpa. Det är söndag idag. Jag tror inte det kommer något bröd på söndagar. Jag menar det där var ju bakat igår. Det kommer inte bröd på söndagar, okej. Okay? Och plus att who knows när. Den där är ju bäst för den 15 augusti. Who knows när jag skulle liksom laga de här burgarna. Då hade det känts dumt att köpa en färsk liksom surdegsbröd. Och så kanske jag ännu inte kommer använda det förrän senare i veckan. Och en hel limpa surdegsbröd håller ju inte lika länge. Oj, sorry. Som den förpackade. Ja, så det var detta jag köpte. Så att nu, jag fick köpt. Nej, vet ni vad, det var en grej jag inte fick köpt. Som jag inte kunde hitta i mataffären. Jag kollade inte ens efter det när jag var på Hemköp, tror jag inte. Just för att min korv var så jäkla full. Full. Men jag kunde inte hitta det på ICA nu tyvärr. Och jag skiter faktiskt i det för att jag kan ändå använda vanligtvis. Det stod i ett recept att det skulle vara svart eller rött ris. Har aldrig käkat det tidigare. Men jag kunde inte hitta det när jag var inne på ICA. Och jag gick runt en hel del och letade efter det. Men jag kunde inte hitta det. Och det ska jag till lax. Alltså, jag kan lika väl bara köra med vanligt ris. Tänker jag att jag ska göra. Så löser vi det. Så nu ska jag lägga in detta i kylen. Vad ska jag göra sen då? Ta en iskaffe och sen så ska jag äntligen lägga mig i soffan, ska jag nog göra. Och sätta mig och börja klippa videosar, för det har jag ju inte gjort på hela dagen. Så nu är klockan 19:59. Och jag känner att det är dags att avsluta den här vloggen här. När var det uppdaterat senast? Var det typ vid 3 eller? Nej men så vad har hänt? Jag la in all mat i kylen. Men sen 2 timmar senare när jag fick lite tid över. När en video höll på att liksom spara sig på datan. Så tänkte jag bara, men jag går och diskar då. Så diskar jag. Och så tänkte jag att jag skulle lägga in maten som jag inte hade lagt in på sina hyllor och i sina lådor och sådär. Ja, vad såg jag då? Att jag hade glömt att lägga in gräddfilen i kylen. Så den hade alltså legat framme ungefär 2 timmar. Känner mig jättearg. Jag öppnade och luktade på den. Och jag smakade faktiskt på den också. Jag tyckte inte den smakade illa. Jag tyckte inte den luktade illa. Men jag gjorde ändå beslutet att slänga den. Okej, okay? För att jag menar det är varmt nu. Det är inte jättevarmt i min lägenhet. Men det har ändå varit sol i köket. Nej, jag vågar inte svara på den helt enkelt, okej? Okay? Jag och Emilie kommer säkert svänga förbi affären under veckan, så att jag får helt enkelt avvakta med att göra det receptet där jag skulle ha gräddfil. Vad det nu var för recept, jag vet inte. Nej, men så att det var surt. Men ja, alltså diska är typ den enda städning jag har hunnit med, tror jag. Jag tror inte, och alltså plocka undan lite här och var. Men alltså, typ i princip ingenting. Vilka videos har jag kvar att klippa nu då? Jag har dagens hall, alltså baddräktshall. Ska jag klippa så att den kan komma upp på YouTube, fast den kommer inte komma upp förrän några veckor. Men ändå, jag tycker ändå det känns skönt att ha allt. Alltså klippt och klart tills Emilio kommer, okej? Okay? Så att liksom när jag startar nästa vecka så kan jag börja med nytt material och inte behöva sitta och greja med grejer som jag har filmat den här veckan. Sedan så ska jag även klippa en eller 2 videos här till OnlyFans också. Och så har jag den här vloggen. Men sen så tror jag banne mig att jag är färdig. Jag kom inte in och berätta idag dock, för klockan är 8 som sagt var. Och jag har en video nu, gårdagens vlogg, som håller på liksom, som håller på process på datan, alltså den håller på att spara sig på datan. Och jag tippar att den är klar mellan 8:30 och 9:20. Men jag vill inte sätta mig och klippa någon mer video efter det, okej? Okay? Det är bra ifall jag lägger mig i tid.
Jag har inte lagt mig tid en enda gång den här veckan. Det tidigaste tiden jag har lagt mig den här veckan tror jag var... Jag tror det tidigaste jag har lagt mig är typ ungefär 10:00. Men jag vill verkligen lägga mig 9:00. Jag har haft det som rutin innan och lyckats lägga mig 9:00 och sen typ vakna vid 5:00 på morgonen. Perfekt tycker jag. Nej. Nej. Jag måste lägga mig 9:00. Så att jag är ganska hungrig nu så jag kommer faktiskt ta någonting att käka. Jag kommer säkert bli ägg igen men jag kommer nog göra en omelett istället för äggröra, även ifall det är exakt samma ingrediens jag använder till båda grejerna. Så ska jag dricka ett glas vatten tror jag. Eller jag kanske gör lite saft faktiskt. Jag diskade den saftvasen jag har. Så att jag ska nog, eller saftvasen, jag har en vas. Och så brukar jag unna mig saft om den är ren då. Så jag ska fylla den med saft nu så det blir lite saft då till maten, till ägg, omeletten. Så ska jag också käka en eller två bananer eftersom att jag har så många bananer. Ska försöka trycka i mig 2. För som sagt, jag tror de kommer hålla imorgon också. Men sen alltså på tisdag då är nog de dåliga så att det får bli mycket bananer. Nu imorgon. Ja, och sen så efter jag har käkat, vad ska jag kolla på? Jag ska kolla på... Det har kommit en ny säsong av Modern Family på Netflix. Så den ska jag faktiskt kolla på. Jag har kollat på 1 avsnitt hittills tror jag. Eller 2... Nej, jag tror jag bara kollat på 1 avsnitt. Så jag ska kolla på 2 avsnittet nu då. Och sedan så ska jag lägga mig då. Vad händer imorgon? Ja, imorgon är det måndag. Och då kommer Emilio hem. Så att då ska jag som sagt bara tvätta innan han kommer och så hoppas jag att jag hinner klippa klart de två sista videorna, eller de 4 sista videorna, okej, innan han kommer. Ska också ladda upp en ny underklädeshaul på YouTube imorgon, så att då kommer det vara lite mer action tippar jag på, och jag ska ladda upp en extra version, eller 2 extra versioner till OnlyFans då. Varav en version kommer kosta pengar. Så jag tippar på att det är många som kommer vilja köpa den. De har varit väldigt populära den senaste tiden. Speciellt när jag har lagt till att jag använder en leksak i slutet av videon. Det har gjort så att många har köpt extra versionen helt enkelt. Så jag tippar på att det kommer bli en hel del action imorgon. Men så fort Emilio kommer så kommer jag inte kunna... Det kommer gå, alltså saker och ting går långsammare på OnlyFans vecka jag har Emilio helt enkelt. För att jag har inte lika mycket tid med att sitta vid datan. Så att fansen får helt enkelt vänta tills Emilio sover. Så jag har Emilio nästa vecka, har inga direkta planer med honom. Vi kommer vara hemma, gå till affären, spela tv-spel, spela Nintendo. Jag älskar hans Nintendo, alltså det är nästan så att jag hade velat skaffa mig ett Nintendo själv. För Nintendo, kanske dra till IKEA, har vi gjort de senaste veckorna. Kommer nog inte åka på en hotellsemester. Alltså jag borde fan ta och göra det alltså. Ja, det är väl det. Och ja, så vi ses om en vecka igen. För att då är min plan just nu att jag ska spela in vloggar egentligen typ måndag till söndag den veckan. Kanske jag spelar in någon hal, men som sagt vad jag har spelat in väldigt många halar den här veckan. Så jag ligger väldigt bra i fas, alltså YouTube-mässigt. Who knows, kanske jag spelar in, alltså det lutar ganska mycket åt att jag kommer dra på någon hotellsemester igen om 2 veckor. Vart det blir, alltså antagligen Göteborg. Vi hoppas att mitt intima problem inte har blivit värre tills dess, för who knows om jag har... Känns som att jag kan ha mycket tid över under om 2 veckor då. Eller om en dryg vecka igen när jag är ensam. Så hade det varit kul att kanske skaffa Tinder igen. Okej, jag är redo för detta. Ja, Eva, du måste vara redo för fan. Ja, men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Hoppas att ni fann den underhållande. För då får ni jättegärna klicka på gillar symbolen och följ jättegärna mig på Instagram och TikTok. Jag heter samma sak där, Emsamas. Och prenumerera jättegärna på min kanal för att inte missa när jag laddar upp nya videoklipp. Ha det nu så bra, så ses vi nästa gång igen. Bye bye!